att jag flög över till Lettland i oktober månad 1993 för att vikariera på kåren istället för vännerna Larsson som då hade fått ordet dit. Och på Latvia-planet när jag flög över så råkade en herre sitta jämte mig. Det visade sig att det var advokaten Claes Palme. Han frågade om Frälsningsarmén och Frälsningsarméns arbete och jag berättade lite grann om Frälsningsarmén. Och det kändes väldigt fint att få berätta om kårerna vi har borta i Riga och i Jetsava och också om pojkhemmet och mödravårdscentralen. Pojkhemmet hade ju tagit mig hjärta när jag var där över i maj och helt plötsligt så berättade Claes Palme att han skulle över och se på sitt morföräldragods för tredje gången för att bestämma sig för vad han skulle göra med det. Och då säger jag så här att ja, jag har en vision faktiskt. Jag skulle behöva ha en gård i Lettland för mina pojkar i Riga, de här gatupojkarna. Och när vi skiljs på flygplatsen så säger han, du kan ringa mig när du kommer hem till Stockholm. Den 16 maj 94 så överlämnades det här till Frälsningsarmén på den lettiska ambassaden. Och dagen efter så var det samma ceremoni på den svenska ambassaden i Riga. Det var alltså ett faktum att Frälsningsarmén hade fått ett gods som heter Skangal. Och så ligger alltså mellan Cesi och Valmö ungefär 10 mil ifrån Riga. Ja, Skangal har ju en mycket gammal historia egentligen. Det var ju så att Gustav II Adolf i förläning gav Skangal, eller det området som Skangal ligger inom, till Axel Oxenstierna. Och det låg då i dåvarande Livland. Och det tillhörde Sverige som vi vet på 1600-talet, från 1621 och till 1721 faktiskt. Vår arkitekt har ju jobbat en hel del med det här och här finns då ett litet material omkring det här som är ganska spännande. Det här området och de här byggnaderna som finns, det kommer också att bli ett mejeri här. Och jag har väl en tanke och en vision om att det mejeriet ska kunna betjäna inte bara Skangal med överskott av mjölk vi har där. Med tillverkning av ost och smör och sånt, utan vi ska kunna betjäna de lantbrukare som finns runt omkring här. Den här kommer att inredas enligt den gamla stilen. Sen finns det, nedervåningen finns då det här, en bibliotek. Det finns då studierum här nere. Nästa våningsplan. Som var en trappa upp. För övrigt så bodde alltså då Katarina och Olof i ett av de här rummen när de var här på 30-talet. Och här bodde Claes som är den äldre brodern och som är den gåvogivare som har förmedlat den här gåvan till oss. Där inne i andaktsrummet, där kan man sen då polera de här stenarna. Och så ska vi bryta upp så vi bara får in dagsljuset. Vi ska inte ha något elektriskt ljus där. Utan inne i andaktsrummet så ska det spegla årstiderna. Så vi ska bara ta upp fönster och så ha levande ljus. Så allt förvarades då. Man blandade tydligen mjölk, mejerivaror och kött och sånt. Det var kanske inte så vanligt, men det är ju väl tilltaget. Karin Hultgren som arbetar där borta och som är då biträdande projektledare i det sammanhanget. Där finns en hemlig skatt i det huset. Vi ska undersöka den så småningom. Folk som bor här omkring säger att i det huset finns en skatt.